Ja, men här står ju jag. Framför huset där Ylva och hennes partner bor. Ylva som har vunnit hembio-SM. Tänkte vi ska gå in och kolla in den här källaren som finns i radhuset. Häng med! Hej! Jag heter Ylva och vann hembio-SM 2014. Välkommen hem till oss! Här nere har vi byggt ett biorum som vi hade tidigare som ett hobbyrum, men vi ville bygga en, ska jag säga, ett rum som var mer dedikerat för bara film. Och samt att vi ville ha en liten lobby bredvid där vi kan vara innan och efter filmen. Vi har vår popcornmaskin, vi har en bar, vi tar någonting att dricka. Så det har vi byggt här nere. Cirkus Cinema. Ja. Var kommer det här från? Vi kände väl att vi ville ha ett namn på själva hemmabion då. Och vi hade sån fruktansvärt cirkus när vi byggde här. Det var sån kaos och det var saker överallt. Vi skulle lära oss massor och då var det Cirkus Cinema. Tyckte vi, ja. Passande, mycket passande. Shit alltså. Får jag de bästa upplevelserna jag kan som få. Jag tycker det, just nu i alla fall. Så luta dig tillbaka. Kör vi. Kör upp stolen, lyft på rumpan, luta dig tillbaka. Vi har satt upp 4 högtalare i taket, så när det regnar så kommer det uppifrån då. Ja. Vi har ställt 2 stycken basar bakom duken och 2 stycken står bakom podiet. Okay. Står det 2 stycken. Så, och just det här med Atmos är roligt när det flyger runt omkring dig och du är med i filmen på ett helt annat sätt. Mm. För mig blir det en helt... Nej, jag tycker det är jättekul. Vad tyckte du själv om ljudet? Det var jättefräckt. Ja. Det var en bra beskrivning. Det kändes ju verkligen som en bubbla. Mm. Framförallt där de visade på hur ljudet gick runt i hela rummet och när det kom uppifrån. Ja, på väggarna så kan du se att det sitter 3 högtalare. Mm. Ena kallas front wide. Och den och den andra högtalaren som sitter vid den andra raden. De är då seriekopplade för att släppa ut samma ljud på även första raden och andra raden. Ja, okej. Okay. Om du fick välja en stol och sitta i och lyssna, vilken skulle du välja då? Jag sitter ofta på bakre raden. Okej. Okay. Ja. När vi är själva fäller vi alla stolar här. Linda? Just på de 2 också. Ja. Inte i mitten utan... För mig blir det här i mitten. Ah. Jag måste in i godisrummet. Jag satt och kom min fru hon hjälper till och sköter. Så det här är en av anledningarna. Ja. Jag sitter mitt i bilden, jag har alla högtalare runt omkring mig. Ingenting som skymmer duken, plus att jag kan luta med hela mina fötter ner här och sjunker riktigt tillbaka. Så det här är min favoritplats. Ja, alltså varken jag eller min fru, vi var ju inte speciellt händiga. Vi hade liksom aldrig byggt någonting. Så vi fick söka på internet, hur sågar du en regel eller hur lägger du en heltäckningsmatta. Så det tog lite tid innan vi satte igång. Vi byggde en ny vägg som är en bit 60 cm in i rummet. Men för att resa den, det var ingenting vi kunde göra själva. Så då har vi tagit in en firma som har hjälpt oss att resa väggen. Men sen har vi tagit tyget, senmoltontyg på väggarna. Själva och heltäckningsmatta och försökt göra lister liksom i samma svarta mattaaffär som vi har på väggarna. Vi har lärt oss jättemycket under tiden och det har varit väldigt roligt att lära sig också hur
Hur lägger man en heltäckningsmatta? Och då är de här forumerna bra. Gå ut på forum och fråga. Hur ska man ha 10 cm spann på en heltäckningsmatta när man lägger in den, eller ska du ha 5? Och det var visst, det var folk som tyckte vi var idioter, hon har aldrig gjort det förut. Och vissa hejade på oss och sa, gud vad bra ni är att försöka. Ja, du berättade ju att ni ville ha en, inte bara en biosalong, någon mer stans att hänga efter filmen. Ja, alltså innan och efter filmen. Och då tyckte jag, här inne så var det faktiskt ett förråd. Ja. Vi hade ett förråd här och även ett förråd på den sidan. Ja. Så jag tog en bit av förrådet. Och det ser ut så här. Du tog en bit av förrådet? Ja, förrådet. Till att börja med så tog jag en bit av förrådet. Mm. Så här inne hänger vi. Vi börjar lite med att vara tjej i den här branschen. Oj, ja. Vi började ju bygga 2013. Det gick ganska fort ifrån att jag bestämde mig att jag ville börja bygga till att jag började bygga. Så då sökte jag inspiration på olika forum. I början så trodde de ju då att jag skämtade om jag skrev under med vänlig hälsning Ylva, om man skrev en kommentar. Då fick jag ju något brev, så heter du verkligen Ylva, är du verkligen tjej? Det var många som trodde att jag skojade sådär. Så det tog ju en stund. Så jag fick ju med flit gå ut och publicera en bild när jag skruvar en projektor. För att det är jag, för jag, då blir det nästan, ja, jag fick ju visa att så här såg jag ut och så här gjorde jag. Men sen är jag gift med en tjej. Vi är ju två tjejer som har försökt att knåpa ihop det här rummet som vi är väldigt glada och stolta över. Och nu har vi väl hittat en, vad ska jag säga, en bra roll på forumet. Ja. Uppenbarligen har ni ju byggt någonting som många gillar, för ni har ju vunnit hembio-SM med den här hembion. Hur känns det? Jättekul. Helt, ja, jätteroligt. Och vinna var helt otroligt. Det var riktigt, riktigt skönt. Det var som en stor bekräftelse på att, att det här var, det var flera som tyckte om det. Och ja, jag vet, jag är jätteglad faktiskt. Och det var inte bara äran, vad jag förstår, det var 25 000 kronor. Ja, fakt, ja. Har de investerats i hembion eller har de gått till någonting annat? De har självklart gått till hembion. Såklart. Ja, ja, absolut. Vad har det blivit för någonting av dem då? Något konkret? Det har kommit ett nytt ljudformat som heter Dolby Atmos. Och genom med vinsten, presentkortet, så hade jag möjlighet att uppgradera. Så det, jag bytte förstärkan till en som klarade Dolby Atmos. Och sen även ett slutsteg för att kunna, i samma serie, för att kunna driva de andra kanalerna eller andra högtalarna runt om. Sen blev det styrning, så att jag ska kunna styra bion på lite lyxigare sätt genom skåp och sådär. Så det blev, ja, det blev väldigt roliga saker jag kunde skaffa genom vinsten. Schysst. Jag vet inte, möjligtvis kanske, ja, högtalare och byta ut om det skulle vara så. Ja. Lite fler basar skulle vara roligt kanske. Just nu har jag 4 som det är nu. Men kanske byta ut de 2 mindre mot någon större om jag får plats. Så ett typ systembolag med hyllor och där jag kan ha ölflaskor eller vinflaskor eller whisky och i olika rader och kylar och sådär. Så det är någonting som jag kanske skulle vilja ha. Men sen har vi en tonåring hemma. Och ha ett systembolag hemma
när hon är 16, 17. Det kanske inte är. Då blir det ett lås på det, sånt här med kodlås och siffror, knapp kanske. Men jag vet faktiskt inte vad det blir. En jäkla högtalare. Jag ska ha en ny projektor. Jaha. Ja, det hade jag ju helt glömt. Jag sa som uppgradering att jag ville byta högtalare. Det vill jag också. Ja. Men jag vill ha en ny projektor. Okej. Okay. Önskedrömmen är ju en Sony 500. 4K-projektor. Eller jag kan nöja mig kanske med en 300 4K-projektor. Men det är ju absolut drömmen. Att ha en 4K-projektor. Så det, ja. Hur kunde jag glömma det? Här är den scenen. Ska jag släcka?